som aldrig instiftades av Nobel och som fick en något egendomlig tillkomst. Vi har så förfärligt mycket pengar i Riksbanken nu. Skulle man kunna göra ett Nobelpris i ekonomi? Motståndet var hårt, men till slut blev det av. Ja, jag tycker att det är ett fint pris, men det är inte ett riktigt Nobelpris. Nobelpris med lånad glans, onsdag i tvåan. Amarcord är en film med mycket värme och mycket humor. Den mest lättillgängliga av regissören Fellinis filmer, har det sagts. För här finns något för alla att känna igen sig i. Filmen bygger på Federico Fellinis egna barndomsupplevelser i Rimini och utspelar sig på 30-talet då fascisterna styrde Italien. Och huvudpersonen, det är 14-årige Titta som är passionerat besatt av den lokala skönhetsdrottningen.